Finns det någon annan här inne som tror sig veta något om kemi? Jag är inte helt obevandrad inom kemins. Jag trodde vi hade gjort klart med vem det var som var expert här. Men du kanske vill ta över hela undervisningen. Herr Frosa veta allt. Nej, nej, nej. Vi kanske ska lägga ner hela den förbannade undervisningen i kemi. Eftersom ni redan vet allting om kemi.